Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Rituals adventskalender och jag hoppas att ni är så taggade. Rituals har 3 stycken adventskalendrar i år och det här är, om jag tittar rätt utan att titta på några spoilers, den dyraste av dem, och den här kostar 1665 kronor tror jag det var, och den är värd 2800 kronor tror jag. Och jag kommer öppna alla 3 adventskalendrarna i min beställning. Jag beställde alla samtidigt nu på lanseringen, så i min beställning så beställde jag alla 3 och en utav varje till er, så ni har chansen att vinna alla dessa 3 Rituals adventskalendrarna. Jag tror också att jag kommer ha en separat tävling med Rituals på min Instagram som bara är för mina Instagram-följare. Men idag tävlar jag alltså ut och ska öppna den här. Det här är alltså den dyraste varianten och jag tänker att vi hoppar in. För det första så, jag fucking älskar det. Hur ni vinner förresten såklart, det ser ni nere i beskrivningen. Där står all information som ni behöver för att få chansen att vinna just den här kalendern just idag. Och den andra kalendern som jag också öppnat idag kommer också på kanalen, där kan ni också vinna den och så vidare. Den tredje kommer sen, för att den kom inte i min leverans idag, så den borde komma om några dagar. Men nu öppnar vi alltså The Ritual of Advent Countdown to Christmas. And I hope you guys are excited, för det är jag. Oj, oj, här har jag tagit sönder saker. Alltså den är så himla fin i år. Alltså, helt vansinnigt. Den är så himla stor, alltså. Kolla mot min hand, alltså den är enorm. And I'm very excited. De kör samma koncept på den här lilla rosetten och så. Och den här kalendern är ju också en sån här då som man ish sätter ihop själv. Ska se här. Precis när jag skulle börja öppna så ringde det på dörren och det kom ytterligare adventskalender. Det kommer komma så mycket adventskalender här nu närmaste dagarna. Men alltså den här är helt, alltså den är enorm. Jag ska se om jag kan ens liksom, jag får inte ens plats här. Så här ser den alltså ut då, den är så fin. Man ser här på insidan utav locket att det ska då vara en guldjulgran som jag då inte kommer plocka upp i den här videon. Utan sen hänger man då på alla dessa små, men det här går ju inte. Så, eller? Hur ska vi göra det här? Varför gör de så jävla stora kalendrar? Fattar de inte att det här är svårt som det är? Så är det då alla små luckor kommer i små sådana här ornaments. Och här i de här så tror jag att det är, nej det var 22, förlåt. Det brukar vara en kartong med lamporna och så, eller? 20. Okej, det brukar i alla fall vara som en liten ljusslinga i en av de här små lådorna. Och det brukar liksom inte vara en av de lådorna som är adventskalendern, utan separat. Gud vilken kaotisk kalenderöppning det här är direkt. Tro mig, jag kommer komma igång i det. Jag öppnar ju över 100 adventskalendrar varje år. Nu hoppar vi bara in. Jag är så taggad, det är så kul att Rituals har börjat köra även 3 stycken i år. Jag kommer som sagt öppna alla. Låt oss hoppa in i lucka nummer 1. Så har vi fått deras, åh, den här inte jag lyssnat på, luktat på någon gång. Den här var lite öppen. Det här är deras ljus i suede vanilla. Åh oh, jävla, alltså är det någonting som jag älskar så är det ju vanilj alltså. Oh. Det är som en lite rökigare vaniljdoft. Much exciting. Okej, okay, jag vet att det står ju också här. Vi får alltid 4 stycken små ljus i. Och det är typ för att man ska kunna tända runt kalendern, men givetvis också kunna dofta på dem. Body Shop har ju, eller nej, Body Shop, nu du. Oh my god. Rituals har ju en otroligt stor hemmadoftserie som är magnifik. Här borta i 2:an. Låt oss se vad som är i lucka nummer 2. Låt oss se om den här är värt det då. Rituals kalender brukar vara ganska lika varje år. Alltså mot tidigare år. Men det här är då som sagt en större storlek. Åh! Oh, vi har fått en full storlek av deras Ritual of Mare. Deras sparkling. Sparkling? I don't see no sparkles. Sparkling hair och body mist. Jag pratar om det varje år. Den här är så fin, jag älskar den orange serien, men doften är inte för mig. Det är typ en lite apelsinigare citrus, lite kryddigare citrus typ som inte är min favorit. Jag gillar den röda serien väldigt mycket. Jag gillar mycket av deras kropps, eller vad heter det? Ja, kroppsgrejer också givetvis, men också deras grejer för hemmet. Men Ritual of Mare är inte min favorit, men jag vet att det är många av deras favorit. Skriv här nedanför, lova mig det, jag vill så gärna veta. Vilken är er favoritserie av de här färgade serierna på Rituals? Fin i alla fall, fullstorlek, jätteroligt. Jag förväntar mig ganska mycket fullstorlekar i den här. Oj, eftersom... här var till exempel Christmas lightsen. De här då som ska sättas i själva granen. Nu ska
ska vi se, jag vet inte vad jag var på för tanke, men spelar ingen roll. Jo, jag förväntar mig ganska mycket fullstorlekar i den här adventskalendern från Rituals. Sen har de ju sina vanliga kalendrar där jag förväntar mig mer resestorlekar. I den här så är det Sakura. Alltså alla älskar ju Sakura. Det här är alltså deras handbarn i Sakura-serien, även den i fullstorlek. Sakura är en körsbärsblomma-serie. Den är jättetrevlig, de här barnen är fantastiskt trevliga. Men jag säger det varje år och jag säger det väl en gång till. Jag har haft väldigt mycket problem med migrän tidigare, inte så farligt längre. Bara typ i väldigt stressiga perioder och så. Med andra ord hela hösten. Men Sakura får jag tvär mycket migrän av. Och jag har inte vågat testa dem igen på väldigt, väldigt länge. Men den luktar ju så gott. Alltså den känns ju igenom förpackningen. Helt jävla magnifikt. Älskar handbombsen. Det är några utav mina absoluta favorit favorit handkrämer liksom. Sen är det dags för lucka nummer 4. Här har vi ett ljus till. Det kommer som sagt komma 4 stycken ljus, jag är inte chockade. Det här är Sweet Jasmine. Åh, den här har jag igång här inne faktiskt. Alltså både doftpinnarna och ljuset har jag här inne. Ja, den här luktar så gott. Det är verkligen en söt jasminljus. Men ändå, det här måste vara en ganska ny eller? Suede Vanilla. Mm, my god, jag vill ha allting i den här serien. Undrar om det finns, är det något som kan svara på det på mig? Är det här bara ett ljus eller är det även typ doftsprayer, hemmasprayer? You name it, I'm gonna need that. Lucka nummer 5, den ser tung ut. I love that for us. Åh. Vi har en, åh, den här är trevlig. Det här är min fästman Fredriks favorit också. Vi har fått en full storlek på deras duschmos. Och det är Ritual of Ying. Åh, den luktar så gott. Den är väldigt fräsch. Väldigt typ såhär unisex. Jag tycker inte att den är typiskt feminint. Alltså marknadsfört feminint eller marknadsfört maskulint. Utan den är väldigt unisex tycker jag. Lite lavendel. Lite trä. Väldigt härlig. Fredrik älskar den här. Så den kommer han definitivt att få ställa i duschen. Gud vad roligt. Jag kan inte förstå att vi är inne i september. Och adventskalenderöppningarna är igång. Det känns som att jag satt här igår. Ja, inte i det här rummet obviously som jag har flyttat. Men det känns som att jag satt och gjorde det här igår. Är det här 6 eller är det här 9? Nej. Oj då. 6 eller 9. 6 eller 9. Jag tar den lilla nu då. Sparar vi den större till lucka nummer 9 då. I lucka nummer 6 så är det. Åh. Synd att det var just Sakuran då. Oj då. Men jag älskar ju som sagt hemdofterna. Och de är så himla dryga och så. Det här är alltså hemsprayen som du kan spraya till exempel på gardiner, textil och så för att hemmet ska dofta. Sjukt trevligt, men jag vågar inte använda Sakuran. Någon i min närhet kommer säkerligen älska det. Ni vet att jag också både tävlar ut massa innehåll från kalendrarna och sånt på mina kanaler. För att jag kan ju givetvis inte behålla någonting. Jag behåller väldigt lite från kalendrarna. Och resten skänks ju bort i slutet då. Eller det har jag gjort tidigare och jag har inte tänkt så långt i år. Nu letar vi efter nummer 7. Den ligger här borta. De är lite, alltså de är lite mosade. Ser ni här 9:an som jag bara rullade på? Alla är lite mosade. De flesta är lite öppnade och så. Jag tror att det är för att de inte har legat helt tajt i den här. Så de har liksom lite. Och det tror jag är varför. Och det är lite tråkigt tycker jag när man köper en adventskalender för närmare 2000 kronor. Det är inte avgörande. Det är klart att man kan fixa till det när man sätter ihop trät. Men jag tror ändå. Jag tror ändå att det är lite B, eller om man ska säga. Det här är någonting som inte jag har testat än. Jag tror att vi fick en liten sån här i förra årets någon av Rituals svenska kalendrar. Och att jag testade den, men jag tror att det var en sån här riktig mini, så jag kommer inte ihåg vad jag tyckte. Men det här är deras Body Mousse to Oil. Så det här är en väldigt, väldigt återfuktande mousse. Den är i doft av Ritual of Marian, som inte är min favorit. Men den här ska jag nog ta och testa. Det står Sweet Orange och Cedarwood. Och den doftar väldigt gott så här faktiskt. Jag får se. Jag har inte testat, i alla fall inte hårt testat den här Body Mousse to Oil grejen. Så det var roligt. Gud, så mycket fullstorlekar, för det var ju ytterligare en fullstorlek liksom. 8. Åh, ytterligare en fullis. Nej, okej, det står faktiskt att det är en travel size, men det här skulle jag se nästan som en fullstorlek. Det här är Ritual of Karma och det är deras scrub paste. Den har clay och white tea i sig. De här luktar jävligt gott. Den här Karma-serien, jag vet inte riktigt, den är lite annorlunda än de andra serierna. De har bland annat massa solskydden och sånt i den, men härligt, en skrubb är alltid bra. Jag tycker att det är en väldigt bra storlek, knappt travel size alltså. Jag hade önskat nu då, men jag fattar att de inte gör så, för jag gissar att vi får
nu gissar jag kanske på de andra kalendrarna, men jag vet inte, att vi får samma ljus i de andra kalendrarna. Åh fy fan vad gott de luktar. Jag kan inte sluta lukta på den här vaniljsweden. Jag måste starta det idag sen. Men då gör de väl samma ljus till alla, tänker jag, för att massproducera. Men jag hade önskat ändå att ljusen var lite större. Var det där 9? Nej, det var 8, va? För att 9 var ju den här som vi inte var överens om, eller? Mm, okej. Okay. Undrar vad det är de här stora vita dumplingslådorna här. Låt oss se. Det här är 9. Och, den här har jag tittat på. Alltså jag var ju i Amsterdam i våras med min mamma. Och då stod vi och tittade på den här. Det här är Refreshing Spray ifrån Amsterdam-kollektionen då. Rituals är väl från Holland om jag inte missminner mig. Men där finns det i alla fall, eftersom House of Rituals och det som vi var på då var i Amsterdam, så bara gissar jag det. Men de är i alla fall en Amsterdam-kollektion som för övrigt är så fin. Och det här är alltså en Laundry Deluxe Refreshing Spray. Det här är alltså en spray som ska fräscha till kläder emellan tvättarna. Både av massa olika, men det här är någonting man har använt jättemånga år. Men det är liksom för att slippa tvätta kläder lika mycket. Det betyder att de inte heller blir lika gud, det är sent jag spelar in den här. Men det betyder att det inte sliter på kläderna lika mycket. Och som sagt, ibland så är kläder det där steget mellan. Det behöver egentligen inte tvättas, men inte riktigt fräscht. Förstår ni? Så kul, den här har inte jag testat. Jag ska verkligen testa den. De här är ju, luktar ju då tulpan. Och de här luktar ju då tulpan som jag tycker att tulpaner, alltså det är ingen syntetisk tulpan, utan om någon har en bukett med tulpaner på bordet när vi fikar, då är det så här det luktar. Så roligt. Vad var det där nu då? Jag börjar få helt, nej, var det där 11? Jag hoppade över 10 bara, eller? Oj då, nu blir ni arga. Nej, 11. Det var 9 då, eller? Då är det 10 nu. Oh my god. Alltså blir ni så arga på mig när jag öppnar i fel ordning, hörni. Här har vi någonting tungt igen. Ah, det här är deras Rituals for Men-serie, eller vad man ska säga. Den här köpte jag till Fredrik bara för en vecka sedan faktiskt. Och det här är då deras Homé, eller alltså Dude-serie. Jag vet inte varför Rituals har det, jag menar, de flesta serierna är ju otroligt unisex på Rituals. Men det är i alla fall deras shower foam. Fullstorlek också, det gör mig väldigt glad. Den får ju min lille fästmen. Nu ska vi se här. Gud vad den här är stor. Kartongen alltså. Lucka nummer 11 är ett ljus till då. Ja. Helt rätt. Vi ska se här. I lucka nummer 11 så har vi fått den här Savage Garden. Det är inte en av mina favoriter. Jag vet att min syster gillar den här väldigt mycket. För den här luktar grönt. Alltså det är ju obviously Savage Garden. Men det är verkligen, det är inga blommor och så. Men tänk att ni går in i en stor gardin, tänkte säga. Men en stor garden liksom. Inte blommor utan bara grönt. Det är inte riktigt skog, men det är grönt liksom. Det luktar la gott, bara runt fancy, ett super, super latt. 13. What do we have here? Vi har fått, det här blir jag lite glad över. Det här blir första gången på väldigt länge som jag blir glad över badprodukter det här året. För vi har ju flyttat det här året och bor numera i lägenhet med badkar. Det här är deras coconut milk bath. Och det låter helt fantastiskt. Ska man ha en hel sån här förpackning i sitt badkar. Skin softening coconut milk bath. Gud vad roligt. Jag har inte testat i stort sett några utav Rituals badprodukter. För att vi har inte haft badkar innan. Men I'm very excited. I'ma keep that. Åh nej. Jag slängde precis iväg kartongen. 12. Men hoppade över nu igen. Tog jag 13 eller? Ja. Vi är väl typ på 12 då. Herregud. Där har vi. Här är också en laundry-produkt. Softener och scent booster. Och den är i Ritual of Sakura med. Har de släppt dem? Oj, vad den nu luktar mycket. Har Rituals släppt alla de här nya laundry-grejerna eller i år? Eftersom vi får så mycket av dem. Jag har aldrig sett dem innan. Alltså jo, jag har sett den där sprayen, såg ju jag på display när vi var i Amsterdam, men annars inte. Jag måste titta på det mer. Sakura-doften kommer inte att användas för mig. Och jag använder i regel inte heller sköljmedel för att jag är eksembarn. Sköljmedel är en typisk trigger för mig. Men roligt. Alltså verkligen. Men här går jag också göra jättemycket med annat om man vill ha typ doft i hemmet. Jag vet att det är många som häller i det typ i vatten, spär ut lite och sprutar typ på gardiner och sånt. Var försiktiga med saker ni inte har testat innan, ifall det blir fläckar och så. Men ni fattar, jag har sett massa do it yourself. Mycket bra. 14! Nej. Vad är det här?
22, 15, ja vad var det då, 14, my god. Aha, vi har fått deras 10 ml glow serum. Det finns två videor på min YouTube-kanal där jag testar stora delar utav Rituals hudvårdsmärke och jag tycker om dem. Kul med 10 ml, det här är faktiskt ganska stort serum. Alltså inget enormt, men det är inte världens babyresestorlek liksom. Not angry about that. Än så länge så tycker jag kalendern är bra. Som sagt, det är väldigt mycket pengar. Jag undrar vad som är i de här dumplingspaketen som sagt. Och jag har mycket höga, den har väldigt lätt dock. Jag har väldigt höga förväntningar på dem. Och den här undrar jag. Oj, 20. Men vi får se. Jag, vi ska se. Vi ska se. Jag tror att får man den här kalendern, eller köper den här kalendern, och man gillar Rituals, då kommer man verkligen att tycka om den här. Åh, vi har fått, kul att de har bytt ut sina dofter lite i år, för det brukar oftast vara väldigt mycket samma. Men sen är ju den som sagt den här kalendern lite ny då, så I don't know. Men det här är deras Ritual of Oud, som är oud och patchouli. Den är väldigt söt och väldigt, väldigt rökig. Alltså så, superhärlig. Som att jag älskar de här shower gelsen. Vi har fått 3 stycken fullstorlekar. Jag tycker det är nice. Det gör mig mycket glad. If I'm gonna be honest. Nu är det en utav dumplingsarna eller? Vad är det här för jävla? Ja, det är botten till granen. Men jag ska inte bygga ihop granen så jag skiter i det. 16 då, dumplingslådan. Vad är det här då? Jag bara, vad är det här? Nej! Och sen blev jag jätteglad. Det här är Car Perfume Holder och det är leather och patchouli. Alltså vi har en sån här i bilen. Oj. Oj, vilken sexy doft. Det är verkligen nytt läder och patchouli i doften. Så den här sätter man då alltså fast i bilen så att det ska dofta. Och sen här får man då refills till den. Fan vad nice! Den här ska vi definitivt sätta i bilen någonting framöver. Gud vad roligt. Jag har en annan nu som sagt från Rituals också i bilen. Mm, det luktar jättegott. Gud vilken rolig mix. Okej. Vad sa jag nu? Jag var på 17. Då är det, eller nu är det 17. Låt oss se. Nej, lilla, lilla, lilla. Okej. Det här är Natural Booster Bakuchiol. De här har jag testat också, de här är faktiskt jättetrevliga. Några av de grejerna ifrån Rituals hudvård till ansiktet som jag tycker allra bäst om. Och det är alltså typ serum. Fast de kallar dem boosters, men det är serum. Världens minsta. Lillup, lutteplutten. Ja. Åh, nu slängde jag det i marken också. Nu är det 18. Är det dags för sista ljuset nu då? Ja. Precious Amber har vi fått. Den hade vi förra vintern. Ett sånt stort, riktigt sånt stort, ni vet, med 3 vekar i. Luktar jättegott. Very nicely. Jag vet inte vad jag är på för nummer igen. Hur många gånger jag tappar bort med den här videon, tror ni? Jag vet inte, den är lite kaotisk den här. Jag skyller på att klockan är mitt i natten, men jag vill så gärna att ni ska få den här på morgonen imorgon. So, I'm working my ass off. 19. I 19 så har vi... Lägg av. I 19 så har vi Ritual of Hammam, deras Soul Uplifting Body Cream. Och där är 100 ml, skulle också klassa den som en fullstorlek, även om det finns större. Den här är nice alltså. Den här är riktigt fräsch, det är ju eukalyptus och rosemary. Väldigt, väldigt fräsch. Väldigt så spaig i doften. I like that for us. Nu är det 20, nu vill jag veta vad det är den här. Han är ganska stor och ganska tung. Det här är en stor, fast det finns en och större, för jag har en och större. Eller så kanske det här är nya fullstorleken, jag kan inte svara på det. Det här är i alla fall deras hemparfym igen. Och det är deras interior perfume med i serien Relax, som är Sacred Lotus och jojobububububub. Kan du ta det? Ja, den här luktar så gott. De här är väldigt, väldigt koncentrerade. Ni behöver inte ta mycket. Alltså de här är perfekta, jag brukar sprida dem i... inte i soffan kanske, för jag vill inte ha det så nära, men på kuddar, alltså inte mina sovkuddar nu då återigen, utan soffkuddar, prydnadskuddar och gardiner. Jag har några såna här saker som hänger på väggen som är typ mer i tyg. I love it, this is so good. Det kan bli lite halt på golvet när det sprutar, så spruta inte på en öppen yta där det går mycket. Alltså det är inte så att man ramlar runt, men ändå bra. Gud, jätteroligt, okej. 21, 22, 23, 24. 24 är fan guldig. Den är fan tung då. Det är parfym eller?
I'm so excited. Det här är i alla fall 21. Rituals, alltså jag vet att vi börjar egentligen i fel ände och öppnar den största, men det börjar ju fan bra i alla fall. Åh, den är jättefin! Lite sus dock att vi får den här i en adventskalender, för att jag kommer inte visa armarna eller benen igen förrän maj liksom. Because I'm cold. Det här är Rituals Soul Shimmering Body Oil och den är precis lika fin på som den är i flaskan. Alltså den här är så fin och det är verkligen en torr olja. Så att den torkar in fint utan att kladda hela dagen. Fantastiskt fin. Jag kanske helt enkelt, det här kanske är ett tecken på att jag helt enkelt ska vara mer avklädd i vinter. Nu är det dumplingslåda nummer 2. Det var ju en bra dumplingslåda först, så vi kör på det. Åh, hoppas det är god. Ja, den här har jag också en gång i mitt hem. Jag älskar den här. Det här är Wild Fig Home Fragrance, ni vet sån här som man stoppar ner. Gud vad de åker fort, du vet nu märks att vi bor på landet igen. När de kör med epatraktorerna så de håller på att kissa ner sig där ute. Men det här är alltså hemdofter och jag älskar den här doften. Det här är en supersöt, ganska sliskig doft på bästa möjliga sätt. Magnifik, blommig men absolut mer söt än blommig. Älskar denna, gud vad roligt, det gör mig jätteglad. Riktigt bra val i den här. Jag saknar något att vi inte har fått en enda röd produkt som är min favorit. Men det kommer säkert för de andra. Sen har vi lucka nummer 23, näst sista. Och i den så är det... Åh! Nude. Är det lipgloss? Eller... Oj! Vi har fått ett lipstick. Otippat, jag tror aldrig vi har fått en sminkprodukt tidigare i Rituals adventskalender, eller? Det här är deras Nude Natural Lip Care. Så frågan är det här... Gud vad den här luktar gott. Är det ett lipstick eller ett lipbalm är frågan. Men gud, jag blir jätteglad, kolla vilken fin förpackning. Man klickar och så kommer den ut och så okej, okay, I love it for us. Jag swatchar ingenting och så, men som sagt, vill ni att jag gör såna här testa smink från kalendrarna videor så gör jag det. Och jag kan börja med det ganska omgående om ni vill se det. När det har börjat komma in med smink och så liksom. Men kul, jag tror som sagt aldrig att vi har fått en sminkprodukt på det sättet. Sen är det sista då. Jag tänker ju att det här borde vara en parfym. Det är det. Det är deras vad heter den här då? Det står, jag kan inte läsa den lilla texten. Det är någonting Himalaya. Jag har den här fullstorlek, den är supertrevlig. Jag vet inte heller hur stor den här är, men om jag gissningsvis, för att jag har ganska mycket Rituals parfymer sedan tidigare, så är det 15 ml. Jag tycker Rituals gör jättetrevliga dofter, många är väldigt, väldigt blommiga, inklusive den här. Åh, den heter nog Fleurs de Himalaya, tror jag, nu när jag tänker efter. Det är en jättetrevlig doft, jag älskar den här storleken på dofter, jätterolig grej att få. Det är väldigt mycket dofter i den här kalendern. Om du är en person som gillar doft, så är du en person tror jag som kommer gilla den här. Det är en rolig mix mellan, det är två hemdofter, det är en body mist, det är en parfym, det är fyra ljus, det är så här softener, det är doft till bilen. Kul! Jag tycker att det här var en jätterolig mix. Jag personligen hade blivit jättelycklig över att få den här fina kalendern på till december. Hade jag fått den här så hade jag blivit otroligt glad. Så att jag blir ännu gladare att jag får chansen att tävla ut en sån här till er då. Som sagt, jag köpte en extra till en av er. Jag tror också att Rituals är så pass populärt och ni brukar tycka om Rituals himla mycket. Så, jag kommer nog att tävla ut ytterligare bara på min Instagram senare sen. Om ni är sugna på att vinna lite där så gå in och följ mig på Instagram, där jag har länkat ner i beskrivningen. Alla information om den här tävlingen är då också ner i beskrivningen om ni är sugna. Superkul! Så taggad på Rituals. Just nu så finns den här bara att köpa på Rituals hemsida. Men om ni är sugna sen, jag kommer att uppdatera med reklamlänkar om de finns någon annanstans. Kolla då längst upp i beskrivningen. Men om ingenting står där så är det Rituals hemsida som jag tyvärr inte har några reklamlänkar till. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag kommer som sagt öppna 100 adventskalendrar till och jag kan säga att de brukar inte vara, jo de brukar vara så här flamsiga. Vem försöker jag lura? Ha en bra dag så syns vi igen sen. Hejdå!